fick snabbt 100 000 visningar. Och sen helt plötsligt så bara växte den 200, 300, 400. Och jag kan tycka att det är väldigt skumt. Alltså de sakerna som har hänt kring hela den här grejen med Balenciaga är ju bara konstigt liksom. Varför? Och jag hoppas att jag inte uppmanade allt för många att bränna upp sina Balenciaga-kläder. Hur är eran syn på droger? Där hörni, välkomna tillbaks till ett till avsnitt av Våga väga ekorrhjulet. Nu är vi här, en vecka senare. Som vanligt har vi jävligt dålig framförhållning. Den här podden spelas in söndag klockan 13.00 och den ska upp söndag klockan 18.00. Så att det är lite bråttom här, men det är så vi jobbar. Vi har bestämt nu också att podden laddas upp på söndagar. Vi tror att det är en betydligt bättre dag för alla att lyssna. Och det passar oss bättre. Även om vi ser inte ut idag så är det lite lättare att typ spela in på helgen när vi inte behöver lägga överdrivet mycket fokus på vår byrå liksom. Och så blir det mer en fritidsaktivitet eller grej eller vad man ska säga. Så det passar oss väldigt bra och vi tror att det kanske kan passa er väldigt bra också för er som lyssnar. Exakt. Och vi har ju haft en rätt hektisk vecka. Mycket jobb. Jag hade ganska mycket i mitt privatliv som hände. Som vi kanske inte riktigt behöver gå in på. Men det var en tuff vecka i privatlivet. Men du Adam, du har ju haft en speciell vecka. Vill du berätta lite vad som hände dig? Ja, men det kan man lugnt säga. Nej, fredags där i torsdag så publicerade jag ju en TikTok som tog bra fart snabbt. Ja, men det blev en hit. Och den här videon, för er som har sett den då så handlar den om Balenciaga och skandalen där. De stämde ju. Balenciaga hade en rätt kontroversiell kampanj senaste. För er som har totalt missat denna nyheten. Nu tror jag inte någon har gjort det, men de hade en väldigt kontroversiell kampanj med barn som höll i typ BDSM nallebjörnar mer eller mindre. Och det är liksom deras kampanj kopplades väldigt mycket till pedofili av många då och starkt kritiserats liksom. Och jag bestämde mig för att undersöka lite mer kring den här nyheten och vad som hade hänt. Och sen så fick jag idén att det är klart jag ska göra en TikTok om det här. Sagt och gjort. Grävde lite mer i det. Och skrev ihop ett litet manus om hela händelsen egentligen. Och delade upp den i 2 delar. Publicerade den första delen i torsdags. Som tog fart rätt snabbt där på torsdagskvällen då. Och fick snabbt 100 000 visningar. Och sen helt plötsligt så bara växte den 200, 300, 400. Och på fredagskvällen så hade den över 750 000 visningar då. Tills den plötsligt togs bort av TikTok för vilseledande innehåll. Och jag vet inte vad man ska säga om det. Jag kan väl hålla med om det till viss del. Jag spädde väl på. Jag tror att vi flesta människor förstår att att det är liksom Illuminati som styr liksom. Det är alla de här jäkla konspirationsteorierna. Man hoppas ju att folk inte gör en sån megakoppling, men det är ju många som gör det liksom och drar de slutsatserna. Och hela fallet är ju skumt, men det kan snabbt bli liksom folk älskar ju spekulera och tro att det är en högre makt som bestämmer över oss, eller vad man ska säga. Och jag tror att därav så valde nog TikTok att ta bort den här videon då, för att jag kanske inte var helt tydlig med att de grejerna som jag visade var ju också mina egna tolkningar på något sätt, och också för att bygga en bra story kring det liksom. Men Balenciaga valde TikTok valde att ta bort den då. Så att man får ju tänka lite på vad man publicerar, och det tar jag till mig liksom. Och jag spädde på hela den teorin lite grann, vilket kanske inte är så bra. Det är ju en rätt ung publik på TikTok, så att
På så sätt. Men det är fortfarande väldigt skumt. Och jag kan tycka att det är väldigt skumt. Alltså de sakerna som har hänt kring hela den här grejen med Balenciaga är ju bara konstigt liksom. Varför? Vad tror du, Hugo? Ja, jag vill bara tillägga det för er som inte riktigt förstår vad vi pratar om. Googla Balenciaga marknadsföringsskandal eller kampanj. Balenciaga-kampanj, så kommer ni få upp. Vi kan ju kanske berätta lite. Det är ju, för er som inte har sett TikToken och för er som inte vet om, så är det ju en kampanj som Balenciaga gjorde som var lite udda, om man säger så. Det var BDSM och ja, lite riktat mot barnpornografi och sånt där. Det är inte riktigt okej som ett stort varumärke. Och vad din fråga var, vad jag tycker om att de tog bort TikToken. Jag kan väl tycka att både ja och nej i den där frågan. Visst, det kanske är lite missledande content, men samtidigt så kan jag få upp mycket värre saker ibland. TikToks, den här ban-algoritmen kanske inte alltid är on top. Men jag tyckte det var väldigt tråkigt att den blev bannad så fort, för jag såg potentialen i den där videon. Jag menar, jag har ju en TikTok på min profil som har 900 000 visningar, men det tog ju för fan månader för den att få det. Din TikTok fick 750 på typ 2 dagar. Så jag menar, hade den funnits kvar idag, den hade ju haft säkert 1,5 miljon visningar. Alltså det tror jag, utan tvekan. Ja, nej men precis, den hade nog kunnat få en del till där. Nej men som sagt, jag tror att den togs bort för att den var lite... Den spädde på den här konspirationsteorin om att det finns en högre makt. Och jag tror att så här, att TikTok bara inte... De vill undvika sånt liksom. Men å andra sidan, vad fan, jag kan hålla med om, det finns liksom... Det fanns ju andra svenska TikTokers, hon Blanche eller vad hon heter, hon gjorde ju också någonting. Och hon pratade hur mycket som helst om det här. Men å andra sidan skrev hon typ så här konspirationsteori på videon. Och då kanske det helt plötsligt är okej, för då är så här... Jag var inte lika tydlig med det. Och då kanske det helt plötsligt tolkas som fakta. Men det är nog svårt där att dra gränsen. För det här är ju väldigt subjektivt. Och jag vet att det sitter moderatorer på TikTok som kollar igenom. Och de tittar ju med sina egna ögon. Och de gör ju en bedömning på det utifrån vad de anser vara rätt och fel liksom. Så att det som har hänt och det går att göra nya TikToks liksom. Det är ingen snack om saken. Så att nej, ja. Du blev ju också featured på Anis Don Deminas kanal. Det var ju lite skönt. Ja, han hann nog se den. Jag fick massa mess om det och typ DMs bara, du är med på Anis video typ så här. Han rev ju upp sina kläder, så jag. Balenciaga-kläder. Ja, eller ett plagg i alla fall. Ja, och det var så jävla kul, för han sa ju att det var så idiotiskt att ha sönder sina Balenciaga-kläder. Och sen så tar han en jävla mattkniv och skär sönder sin tisha. Ja. Och jag hoppas att jag inte uppmanade allt för många att bränna upp sina Balenciaga-kläder. Det kanske också inte var så bra att jag hade den hooken. Det är ju bättre att man ger bort dem till någon som faktiskt behöver. Ja, men det är ju väl bättre att man ger bort det till någon som behöver de här kläderna. Men det är ju också så här, hade jag inte sagt det, så vet jag inte hur många som hade sett videon heller liksom. Det är ju mycket det där alltså. Men ja, det som har hänt har hänt. Och nej, men det är kul, jag har fortfarande fått lite folk som har valt att följa mig efter den videon. Och det är klart att jag vill ge någonting spännande tillbaka till er som har sett den liksom. Så att vi får se vad det kommer för spännande innehåll framöver här. Som kanske inte är lika konspiratoriskt, men spännande. Ja, men du växte ju med typ 8000 följare av den TikToken. Det är ju galet faktiskt. Det är sjukt. Ja, men det är sånt, alltså det är ju sånt knep, och till er som håller på med TikTok, det här med att liksom, alltså det som jag tror att folk faller för väldigt mycket. Och vi satt ju och pratade om det här förra veckan också, att så här TikTok, ja men vi har haft svårt med algoritmen liksom. Och sen så bara genom att, eller det jag tror folk fastnar för generellt, det är bara liksom en bra story och någonting som är relevant. Det nämnde ju du också, Hugo liksom. Om man blandar de två sakerna
och har en hook som är skitbra. Och sen så gör du så att när du har presenterat någonting som är väldigt spännande så säger du det kommer en del 2. Så visar jag någonting som är ännu mer spännande. Det är precis som man gör i film också. Liksom. Man gör en uppföljare på alltihopa. För man tyckte att det man såg var spännande. Så den andra måste ju också vara väldigt spännande. Mer eller mindre. Så att det är en otroligt effektiv grej att säga. Eller att göra i. Om man vill liksom växa snabbt på sociala medier så är det en taktik som funkar. Sen gäller det också att leverera sin andra del då om man lovar det. Och det har inte jag gjort än. Så att jag går ju back i följare just nu. Så ja. Oj då, ja. Ja, men det... så jag får publicera någonting. Ja. Vad ska du börja göra för content nu då, Hugo? Alltså jag vet inte. Nu när vi ser potentialen i det här. Men jag har ju försökt blanda mitt content med utbildande, sånt som är ganska nischat i det vi jobbar med, liksom marknadsföring och entreprenörskap generellt. Och även försöka blanda in lite humor, till exempel i den här cashflow i ett nötskal, eller förväntningar som entreprenör versus verklighet. Och såklart den där som blowade, den här med när vi klagar på Skatteverket. Det är ju kopplat till entreprenörskap men ändå humor. Och det är väl lite den vägen jag har försökt att gå. Men sen, det är svårt att komma på idéer. Alltså det är jättesvårt. Så jag tänkte kanske göra lite typ vloggar, så day in life. Och försöka få in någon humoristisk twist på det. Ja. Men en sak som är säker är att jag måste bli mycket mer frekvent i mina uppladdningar. Alltså att göra en TikTok i veckan, det funkar ju inte. Man måste göra minst 3 i alla fall. Och sen, jag har ju haft en ganska lätt ursäkt också. Det är att jag bara postar små klipp från den här podden för att ha något att ladda upp. Samtidigt som jag promotar podden lite. Men det blir ganska enformigt om jag bara gör det. Så att, ja. Ja, men precis, exakt. Där är ju risken. Nej, men jag tror liksom mer frekvent innehåll är nog bra liksom. Och sen ja, men det är absolut, det är svårt att vara kreativ liksom. Och jag tror det svåra är också i den nischen vi är i, så är det är en rätt liten del som faktiskt tycker om entreprenörskap, om jag ska vara helt ärlig. Eller som är intresserade av hela svenska befolkningen, om man liksom mäter det så. Tror jag att det är en rätt liten procent. Och det är klart att när jag pratar om Balenciaga som typ alla kan relatera till, då blir det ju helt plötsligt någonting som är intressant för alla. Så att det är ju, eller för alla, men för de flesta liksom. Och där är det ju liksom litet vägskäl, eller vad ska man säga. Där finns det ju ett litet, ja, där kan det bli svårt i vårt content tycker jag liksom, så här, vilken väg ska man gå? För att det är klart att jag vill prata om företagande och reklam och liksom vår resa där. Men det är så här, ingen bryr sig. Det är det som är det största problemet med typ det. Att så här, det är så få som säger, men jag är inte intresserad av företagande, entreprenörskap, men jag är intresserad av vad stora varumärken gör liksom. Det är min uppfattning av det. Och visst, det finns säkert en stor andel där också. Jag menar, Samuel har ju ett stort antal följare som är intresserade av det. Men det är ändå inte, alltså det är ju långt ifrån det största intressanta, om man ska säga, ämnet eller ja. Ja. Jag har faktiskt tänkt lite på, jag har ju börjat träna rätt mycket nu. Jag och Erik som vi var i Bahrain med har ju haft som en grej att vi håller varandra accountable genom att träna 3 dagar i veckan och så skickar vi en snap till varandra för att bevisa att vi faktiskt är på gymmet. Nu har vi ökat det till Erik 25 dagar i veckan, jag kör 6 dagar i veckan. Och träning har varit en stor del av mitt liv. För de som känner mig, som umgicks med mig mycket för 2 år sedan, så var jag askrallig på den tiden. Och jag är inte riktigt där längre. Jag har en liten uppförsbacke för att komma tillbaka dit. Så jag tänkte det kanske hade varit intressant att börja göra lite tränings-TikToks. Kanske så här, följ min resa tillbaks till där jag var förut. Kom med tips. Eller sådär. Så att om ni vill se lite tränings-TikToks kan ni ju kommentera det. Eller DMa med ett jag vill se tränings-TikToks. Så får jag väl göra det. Det låter grymt.
Jag kommer nog bara fortsätta experimentera med innehåll liksom. Jag tycker det är kul att förstå varför folk kollar på en video och liksom, ja men vad är folk intresserade av liksom. Jag tänker att det är väldigt bra att vi testar olika typer av innehåll på våra sociala medier, för då ser vi också vad som fungerar och sen så kan vi typ applicera det på våra kunder mer eller mindre. Så att jag tycker att det hänger ändå ihop på något sätt. Och jag tycker inte heller att vi ska vara för rädda för att sticka utanför liksom zonen av företagande innehåll på våra kanaler liksom. Utan att vi får experimentera lite, se vad som funkar och köra på det. Ja men absolut. Det är ju så. Testa. Men jag tänker så här. Vi skrev ut till våra följare förra veckan att bomba oss med lite frågor. Vi ska ju ha en Q&A. Så att vi kör en jingle. Och så kör vi Q&A efter. Så som sagt så skrev vi ju ut på våran Instagram och bad er höra av er med lite frågor. Och jag tänkte att vi kan köra några. Okej. Här har vi en fråga. Jag kommer inte nämna namn i den här, utan vi alla frågar anonyma. Så här har vi en fråga. Vad var ert första intryck av varandra? Mitt intryck, alltså jag vet inte, jag första gången jag fick ett intryck av dig, det var ju när du gick med i Agency Academy där tillsammans med ditt ex. Och jag vart ju så här, bara wow, det här är ju typ första paret som går in typ. Så att jag var ändå lite intresserad av att typ så här följa er och se vad som hände. Och det gick ju väldigt bra för er snabbt. Så att det var ju mitt intryck. Men sen så tror jag att det liksom försvann lite grann efter att hösten kom där och sådär. För då liksom såg vi inte så mycket mer av varandra på det sättet. Det var ju först i januari egentligen som Erik pratade om dig och bara vi borde börja jobba med Hugo liksom. Och jag bara, men det låter ju intressant typ så här. Tog vi ett samtal och sen har vi väl, jag vet inte, alltså jag brukar inte vara överdrivet dömande utan, eller liksom så här, ge jättemycket, eller liksom basera mitt intryck på vad jag känner direkt, utan jag tror att så här, mitt intryck av dig har ju byggts upp under tiden som vi har lärt känna varandra liksom. Eller man ska säga. Så är det väl för alla, det kanske låter självklart, men jag tror inte jag hade ett särskilt liksom intryck av dig eller en särskild bild av dig precis när vi började liksom, utan den har ju byggts upp till under tiden vi har haft vår relation typ. Så att så är det. Så vad är ditt intryck av mig nu då? Att du är för jävlig, Hugo. Nej. Nej, men att du är liksom intryck, alltså vad ska man säga? Eller min bild av dig är att du är liksom, du är väldigt mycket som mig. Du har väldigt stora mål och drömmar, vill mycket, och du är väldigt envis, klok och liksom lugn också för den delen. Och det var någonting som jag kanske så här, det har jag mycket mer förståelse för nu liksom än innan, och jag förstår ditt sätt mer. För att jag är väldigt så här impulsiv, snabb och sådär. Och början kunde jag vara lite frustrerad på att så här, varför svarar han inte typ så här? Men du är väldigt så här eftertänksam innan du svarar, och det är en cool egenskap liksom. Så att jag tror att vi är ett lika, jag tror bara att vi uttrycker oss lite olika. Ja, men det håller jag med. Absolut. Vi är väldigt lika, som du säger, och vi tänker ganska lika på väldigt mycket, och sen sättet vi agerar på kanske är lite olika ibland. Men mitt intryck av dig är ju också egentligen från när jag gick med i Agency Academy, och jag vet att jag hängde ju väldigt mycket på Eriks de här community mastermind han hade på onsdagskvällarna. Och där såg jag dig några gånger. Mitt första intryck av dig var att så här, jag tyckte du verkade väldigt vettig, extremt vettig, och så här, jag typ, när jag såg din setup också, så kände jag så här, den här snubben, han du kände så här etablerad på något sätt typ, och så här, om den här snubben kan jag nog lära mig av, kände jag. Speciellt också när jag såg typ, men din hylla du har bakom dig, så har du den här filmgrejen, jag vet inte vad det kallas. Den där ja. Ja, den där. Då kände, ja precis. Och då var jag så, det där är en seriös kille.
Det kallas, vad kallas det? Tagnings... Ja, Så. precis. Action. Ja, men när jag såg den så kände jag så här, ja men det där är liksom en seriös kille, han är kreativ, han är säkert sjukt duktig. Sen trodde jag också att du var mycket äldre. Jag trodde att du var typ 96 kanske. Jag är 97, så jag trodde du var äldre än mig, men i själva verket är du yngre än mig. Men det är väl lite samma där också, att man det där första intrycket det blir så ytligt på något sätt när man bara ses i ett coachingsamtal i Idris Academy. Man ser en kille och bara, ja men han verkar vettig. Men sen när vi faktiskt började lära känna varandra, det var väl då jag började faktiskt forma en uppfattning om hur du var som person. Och jag känner väl likadant som du sa där, att vi är väldigt lika, vi tänker lika, vi har samma mål. Ibland så kanske vi kan tänka i olika riktningar, men sen kan vi ändå prata ihop oss och liksom komma till ett beslut som passar oss båda. Sen kan jag väl känna att du är ibland lite mer känslostyrd än vad jag är, och det är väl just för att jag är lite mer, jag ska inte säga laid back, men jag är väl med att jag tänker mycket mer innan jag agerar kanske. Så är det. Absolut. Nej, men det är kul det där du säger om bakgrunden, just för att det är ju en sak som typ säger väldigt mycket om en liksom. Det är ju väldigt tydligt att jag har liksom placerat de grejerna där av en anledning. Och det är klart att det speglar ju mig på något sätt liksom, och min personlighet. Och det kanske också är en grej att så här, det är alltså att de är så tilltänkta att jag har lagt dem just där. Är ju också liksom, nej men jag menar att det säger mycket om mig som person som tänker på min bakgrund liksom överhuvudtaget. Så det kanske, ja men det ger väl ett visst intryck antar jag liksom. Jo men det är faktiskt lite kul, för det fick mig att tänka på att i vissa fall är du väldigt så här, känslostyrd och jag tänker mycket. Men på andra sätt är du väldigt perfektionistisk och är liksom, ja men det ska vara perfekt bakgrund, bra ljus, det ska liksom, man ska få ett bra intryck när man, typ som nu, när man tittar på din halva av skärmen här, så är det väldigt snyggt och prydligt och bra ljus och sådär. Så kollar man på mig, vad har jag, en stor tv i bakgrunden. så där kan jag vara lite såhär, men skitsamma, vi kör bara, det får se ut som det gör. Så där tycker jag vi kompletterar varandra väldigt bra. Ja men precis, men det håller jag med om. Det blir en balans där, för att jag är ju alldeles för perfektionistisk ibland liksom. Och jag försöker jobba på det och har blivit bättre, men jag tycker det är jobbigt liksom. Alltså jag vill ju att allt ska vara så jävla bra hela tiden, men det gör ju också att det kan gå mycket långsammare liksom. Saker blir inte, alltså man kommer aldrig bli nöjd med någonting liksom. Det kommer alltid finnas grejer som man kan förbättra, och det måste man liksom lära sig att acceptera, tror jag. Så att på det sättet balanserar vi varandra väldigt bra liksom. Ska vi ta nästa fråga kanske? Absolut. Vilka är era största förebilder? Det är en bra fråga. Gud, förebilder liksom. Jag tror jag har flera förebilder, men se någon på specifik rak arm, det kan jag nog inte göra liksom. Jag vet inte. Nej. Vad har du? Alltså det är ju så här klassiskt att man säger typ sin pappa liksom. Och det är väl en viss typ av förebild, men liksom det finns ju många andra som har inspirerat en i livet, skulle jag säga ändå. Ja, alltså när jag läste upp den där frågan så fick jag upp en person i huvudet direkt, och jag antar det, jag får gå på den, annars kommer jag sitta och tänka i en evighet. Och det är faktiskt Post Malone. Han är en stor förebild. För han är, för det första, han är ju sjukt framgångsrik. Väldigt, alltså han är ju typ en av de kändaste personerna på planeten. Och han kom från ingenstans och blowade typ över en natt när han la ut White Iverson på Soundcloud, och sen var han typ känd över en natt. Och hans resa har gått så sjukt fort, och det har hänt galet mycket längs vägen. Jag kan tänka mig att han har haft det väldigt tufft många perioder. Men han verkar ändå vara typ den snällaste personen på jorden. Väldigt ödmjuk.
skön och bara en riktig bara praktexempel på en bra människa. Och han har liksom 100 miljoner på banken. Han har alla anledningar till att bli en sån här dryg kändis. Men vad jag har sett så liksom har han flyttat ifrån Hollywood. Han bor i något hus ute i Salt Lake City i Utah. Han åker och handlar själv och går runt i mataffären och snackar med folk och bara är allmänt skön liksom. Och det är väl lite den människan jag skulle vilja bli om det är så att jag blir väldigt förmögen och framgångsrik. Då är han nog en förebild för mig i sättet man agerar utåt som människa. Och inte blir en sån här att det går upp över huvudet på en att man är känd och rik liksom. Är dina mål att bli känd och rik? Alltså, jag tror alla som säger att de inte vill vara rika ljuger. Pengar är väldigt viktigt. Sen löser inte pengar alla problem, men det löser alla pengaproblem. Och har man mycket pengar så har man har goda förutsättningar att leva ett bra liv. Man har alltid råd att betala hyra. Man kan leva tryggt, säkert. Så att ja, det är klart som fan att jag vill vara rik. Vem vill inte vara det? Känd spelar ingen roll. Jag bryr mig absolut inte om fame. Även om det är jättekul. Jag har ju träffat folk som säger att podden är jättebra och folk som tycker att jag är jätteduktig och som följer mig på sociala medier som har sagt det. Det är jättekul att få höra sånt där. Men det betyder inte att jag vill bli stannad på gatan varje gång jag ska gå ut och handla. Mm. Hur känner du där? Nej, bra svar. Pengar ger ju ändå friheten till väldigt, väldigt mycket. Och jag tror det viktiga för mig i alla fall, det är att jag har möjligheten att göra det att jag liksom friheten att göra det jag vill. Det är viktigt för mig, och att pengarna ger mig den friheten liksom. Sen liksom så här, en särskild summa eller bli miljardär eller miljonär. Jag vet inte, jag vill kunna leva gott, vill jag kunna göra. Men jag har inget behov av en lyxjott liksom heller. Alltså jag tror att så här, det viktiga för mig är bara att man har en viss typ av frihet liksom. Så att man kan göra det man tycker är roligast. Och kändisskap, alltså jag menar, för mig så, alltså jag uppskattar ju när folk skriver till mig och bara wow, jag tycker det du gör är jättebra liksom. Det är ju värdefullt för mig. Det är ju en viss bekräftelse liksom. Och jag tror att det är viktigare för mig än själva kändisskapet liksom. Jag gillar ju att ha en impact på människor liksom. Att känna att så här, ja men nu har jag gjort någonting som är väldigt bra. Och att få den feedbacken tillbaka, det betyder jävligt mycket liksom. Och ja, jag vet inte. Alltså så här, jag har inga problem med att bli det liksom. Alltså skulle det hända så händer det liksom. Och det roligaste är väl om man kan få liksom folk som tycker det man gör är bra på något sätt, skulle jag säga. Och att så här, man har inspirerat dem till någonting. Det hade jag velat liksom. Så att ja men någonstans där. Och tiden får väl utvisa lite grann hur det blir liksom. Vi kan väl ta, vad är era planer inför framtiden? Alltså, nu är året snart slut. Och 2022 för oss har väl varit liksom, vi har haft ett objektiv och det är typ överlevnad. Alltså bara få igång bolaget, få in alla fakturer och ja, hitta lönsamheten och kunna leva på det. Och nu har vi ju faktiskt nått den punkten, så jag tror att 2023, de målen är ju bara skala. Det finns egentligen inget annat att säga där. Ja. Nej men det är bara att bygga kapital liksom. Det är det vi måste göra. Få in mer återkommande kunder. Där har vi brustit ganska mycket liksom. Så att, men det där med
ja, vårt objektiv har varit att överleva detta året så jävla on point, så det är helt sjukt. Men det är liksom, ja, det är ju det som krävs när man startar bolag. Det är väldigt mycket överlevnad i början. Och bara göra allt för att det ska gå ihop liksom. Så gör det till slut. Och nu är vi liksom, vi flyter, men vi måste hålla båten flytande. Och bygga på vår båt, om man ska dra en metafor på det hela liksom. Så att den blir lite mer stabil. Och för er som inte driver bolag som lyssnar på det här, så finns det ju något som kallas för aktieutdelning. Och våran tanke är väl att vi ska försöka ta ut en schysst utdelning var 2024. Det är väl tanken. Så att 2023 handlar ju bara om bli större, få bättre cashflow och inte spendera upp allt cashflow, utan det ska vi spara i bolaget. Ja, eller framförallt investera. Och investera, ja, självklart. Så att, nej men det är väl framtidstankarna där, och vi kommer ju fortsätta med det vi gör idag. Digital marknadsföring och content liksom. Förhoppningsvis så lyckas vi samla på oss lite fler kunder inför nästa år här. Så att det ska, men det kommer gå bra. Vi kommer lösa det. Jag är taggad på ett nytt år. Och det känns skönt att ha erfarenheten av att driva ett bolag nu i över ett år liksom. Att ha det på sin, det är ändå lite så här bucket list, och det är inte många som har det liksom. Det får man ju ändå säga att det är ganska coolt i vår ålder att vi har lyckats driva ett AB i över ett år i alla fall. Det tycker jag är nice. Eller snart ett år blir det. Det är ju 11 månader nu. Så att snart är vi där. Men sen, vi har ju också snackat väldigt länge om bakom stängda dörrar att vi vill börja med YouTube. Exakt. Och det gör vi ju på sätt och vis nu ju. Det gör vi ju. Men vi har ju velat länge göra YouTube. Kanske i lite reserelaterat och sådär. Och förhoppningsvis kanske vi kan komma igång med det nästa år. Det beror ju lite på hur det går. Och liksom hur mycket tid vi måste lägga på själva bolaget. Det är ganska tidskrävande att spela in YouTube-videos. Ja men precis. Och vi får ju se vilka former det blir. Det kan ju vara, vi pratar ju om liksom göra lite äventyr och sådana grejer. Att man kan liksom dra iväg någonstans. Och lite likt RMM liksom. Något stuk där. Alltså deras videos är fantastiska. Alltså det är typ alltså en av de bästa. Alltså det är så jävla bra content så det är helt sjukt liksom. Det är så en bra balans mellan det personliga och det här typ coola och häftiga. Alltså de är liksom så här. Ja men de är så jävla bra bara. Det är de är tre kompisar som åker iväg till så här ställen som typ ingen annan har varit på. Eller väldigt få personer i alla fall. Bara spelar in liksom ett avsnitt och så går de ut och så här. De gör de här liksom vad säger jag, turistgrejerna. Men de här liksom, de bygger en story kring den platsen de är och liksom tar upp historien och hela den grejen. Men sen så går de också ut på klubben på sådana ställen liksom. Det är så jävla cool kontrast tycker jag liksom. Och så jättefint cinematiskt liksom. Jag tror det är Kulan som redigerar det där, och det är bara så här on fucking point alltså. Så på tal om folk som inspirerar den, det är fan de lite grann alltså. Måste jag ändå säga. Nej, de är jäkligt duktiga är de. Hur ser en vanlig dag ut i våra liv? Det är en tragisk fråga om du frågar mig. Ja, men jag kan dra en snabb recap på hur en vanlig dag ser ut i mitt liv. Vi kan ta liksom en vanlig måndag. Jag går upp ungefär vid 8:30 kanske. Och sen så har vi ett morgonmöte vid 9. Och efter det håller väl på i ungefär 45 minuter. Efter det så slänger jag i mig lite frukost och så går jag och tränar. Och efter det så kommer jag hem vid kanske 10-11.
Käkar lite lunch, sätter mig och jobbar och sen så jobbar jag typ fram till 6 på kvällen. Och sen så efter det så typ degar jag. Och sen går jag och lägger mig. Det är typ så en dag ser ut för mig. Helt seriöst. Mm. Ja, min dag ute är också väldigt mycket samma liksom. Går väl upp vid typ 8-tiden. Äter lite frukost, tar en kaffe. Sätter mig och jobbar till typ klockan 1-2. Och sen går jag ut en promenad. Sen så kommer jag hem en timme senare typ. Och sen så jobbar jag till typ 5. Och sen går jag och tränar. Och sen så kommer jag hem, jobbar 2 timmar till. Och sen kommer min tjej hem. Och sen går jag och lägger mig och kollar lite film och sånt där. Så att det är typ så varje dag brukar se ut. Men ja, jag saknar bara in alltså. Fan, det var nice. Men vi ska ju tillbaka dit i mars. Det blir fett. Det blir kul. Ja, men här har vi en till fråga. Hur är eran syn på droger? Vad känner du kring droger, Adam? Nej men jag är nog personligen ganska emot det liksom. Eller alltså så här, jag vet inte om jag har så mycket åsikter kring det alls faktiskt. Det är inte bra liksom. Oftast. Det kanske är liksom marijuana som jag vet kan vara läkande för vissa personer. Och det är ju superbra i medicinskt syfte liksom och sådär. Men annars, alltså oftast är det ju en inkörsport till tyngre grejer. Och det förstör folks liv i 99% av fallen. Så att det skulle vara något bra. Ja. Vad tycker du då? Nej, alltså jag håller väl egentligen med dig där. Alltså, jag har ju sett en del. Jag känner ju människor som har hamnat i missbruk och sådär. Så att, nej, det är inte bra. I Stockholm framförallt är det ju väldigt populärt med kokain till exempel. Och det är mycket, man ser mycket sånt ute på Stureplan och sådär. Men det är fan inte, och det är det som är så sjukt, att det har blivit så normaliserat. Det är liksom alla håller på med det där. Jag har förstått det. Och nej. Jag skulle ljuga om jag sa att jag inte har testat lite droger. Men det är inget jag håller på med i dagsläget. Men jag är väl lite som dig där. Jag ser ändå fördelarna med typ med cannabis i så här medicinskt syfte. Man har ju sett att det är väldigt bra för typ Parkinsons och sådär. Så här lite, ja men precis. Sen också lite så här recreational use är väl aldrig jättefarligt just med cannabis. Men det finns en scen från en film som han säger en sak som jag tycker låter så. Det är typ så här: no pills or powders, but whatever grows in the ground is probably okay. Typ. Ja. Don't do drugs. Ja, nej, don't do drugs alltså. Men när vi pratar om droger, alkohol är ju också rätt intressant att dra upp. För att jag kan ändå, alltså det sjuka är om man pratar alkohol, om vi ska koppla det till kreativitet och entreprenörskap, så kan jag sjukt nog ibland få väldigt mycket idéer när jag är full liksom. Och man blir ju mer avslappnad. Så att ibland kan det liksom tillföra bra grejer. Men då pratar vi alkohol liksom. Men det är ju sjukt, alltså det är ju så här, alkohol är också en drog som är rätt farlig egentligen. Men den är ju så accepterad så att det är lugnt liksom. Men det är klart att jag inte tycker att alkohol är någonting som man bör ta till överdrift såklart. Men jag menar, vad fan, ett par glas öl skadar inte. Och liksom, som sagt, jag tycker att man ska få dricka lite öl och lite vin och sprit när det behövs liksom. Det behöver man i livet också. Ja. Ibland. Men så är det. Nej. Ja. Men jag har dock dragit ner på alkoholkonsumtionen rejält. Jag var ju lite av en partyprins förut. Innan du och jag lärde känna varandra. Och var ute och festade extremt mycket.
Men nej, nu dricker jag knappt alls. Och när jag väl dricker så tar jag bara några öl typ. Och det händer väldigt sällan. Jag har försökt sagt att på liksom special occasions kan jag dricka. Till exempel någons födelsedag och nyår och sådär. Men utöver det så dricker jag typ ingenting. Och det har faktiskt Det är bra. det har gett bra resultat. Jag mår mycket bättre. Jag är aldrig bakis, vilket är skönt. För bakfylla suger. Och det är bättre för kreativiteten, känner jag. Man är klarare i skallen liksom. Ja, du menar att det är bättre för kreativiteten? Jag sa tvärtom. Ja, det är lite individuellt där. Alltså, dock, vi drack ju lite i Bahrain, gjorde vi ju. Och då när vi satt 4 grabbar och drack lite bärs så kan man ju dock känna att men det kommer lite idéer som börjar flödas och sådär. Så det är väl bra på det sättet. Men hemma liksom i Stockholm, då kör jag mycket hellre en hemmakväll och kolla på film än att vara ute på krogen faktiskt. Berätta om er största konflikt. Alltså vi har ju inte haft så mycket konflikter. Nej. Skulle jag inte säga. Men vi hade ju en liten i början precis när vi började jobba ihop. Och det var ju knappt en konflikt egentligen, utan det var väl bara lite brist på kommunikation och frustration som uppstod av brist på kommunikation, tror jag. Vill du dra din sida av den? Ja, men typ, det var väl lite snack om typ så här arbetsfördelning och sådär. Och det kan ju vara lite svårt när man liksom, ja, jag vet inte. Det är ju lite svårt när man sitter på distans. Jag vet, alltså, vi liksom vet ju inte vad man gör på dagarna. Liksom mer än vad man själv. Vi har ju liksom, nu har vi satt upp en Discord-server så vi kan se typ så här. Vi kan ju gå in och störa varandra liksom och så. Men det är ju så här. Då visste vi i alla fall inte riktigt vad vi sysslade med på dagarna. Och det var svårt att avgöra, ja, men gör han lika mycket jobb som jag gör? Och sådär. Så att det var väl lite det. Men det klarade vi ju ut. Och det var ju bara liksom lite misskommunikation där liksom. Men ja, men det gäller, och det har vi upptäckt liksom. Det är så jävla viktigt att snacka mycket liksom. För att speciellt när vi har det distans här som vi har det, då måste vi prata varje dag typ. För att klara av, alltså, för att slutar man prata då blir det snabbt mycket tankar och funderingar och liksom sådär. Så att jag tror det är superviktigt liksom. Ja, och jag tror om vi pratar om samma konflikt här, det var ju precis i början när vi började jobba ihop, och det var du, jag och Erik. Och på den tiden jobbade jag fortfarande heltid också på mitt gamla jobb. Vilket gjorde det svårt för mig att få ihop alla timmar. Men det var väl bara, jag tror du blev lite frustrerad för att du inte riktigt visste vad jag gjorde. Men du tog aldrig riktigt upp det med mig, utan det liksom gick en ganska lång period innan vi faktiskt pratade ut om det. Och sen när vi hade gjort det så var det lugnt. Ja, men verkligen. Ja, och det är någonting som vi kan säga till folk. Om det är så att det är 2 personer som lyssnar på det här som kanske ska starta ett bolag ihop. Eller det är någon här som lyssnar som precis har startat ett bolag med en kompis eller så. Ni får inte vara konflikträdda. Ni måste ta upp saker med varandra. Annars blir det bara fel. Det är samma sak som att bo ihop med en partner och man går runt och stör sig på den men aldrig säger vad man stör sig på. Det blir bara skit. Det blir bara en pannkaka. Så att ni måste vara tydliga med varandra. Och, prata om problem. Ja, det är superviktigt. För det handlar ju om pengar också. Och det är det som det är det som kan komplicera till det ganska mycket. Att det inte... Ja, men så här, det är lätt när det blir så här, vänskap och pengar. Det är egentligen ingen superbra kombo liksom. Och då gäller det att ha allting väldigt klart för sig. Vem gör vad? Och sådär liksom. Så att det... Jag menar att man känner att det... Jag menar att man är överens om det när man går ihop och startar. Att så här, okej, vi är vänner liksom. Och det är superviktigt. Och sådär. Men det är också viktigt att vi har lite som ett äktenskapsförord mer eller mindre. Och det
Det är ju pinsamt, men vi har ju fan fortfarande inte skrivit något aktieägaravtal och det måste vi göra. Just det, fan. Så att vi har det klart liksom. Och där har vi bara varit jävligt sega. Och det är ett starkt råd till er också att skriv det dagen eller liksom de första månaderna ni startar bolaget, så att ni har det klart. För den dagen ni inte kommer överens, om ni nu gör det, och det hoppas man ju att man aldrig gör såklart, men den risken finns ju såklart alltid. Och då gäller det att ha grejer på papper liksom, så att det inte blir några problem. Och det kan vara särskilt svårt. Det är ju lättare i vår situation, för nu är vi 2 liksom. Men är ni 3, då kan det bli riktigt jävla jobbigt om man inte har saker på papper liksom. För nu har ju vi 50% av liksom båda rösterna. Så vi måste ju liksom snacka med varandra för att vi ska liksom, ja men om det händer någonting så måste vi liksom lösa det med en dialog liksom. Men är det en tredje person med, så kan det ju vara 2 som röstar ja, och då har de majoritet, och då får du inte igenom, om du är den personen som vill göra något annat, då får du inte igenom det du vill för att de är majoritet, och du kan inte säga någonting, alltså typ mer eller mindre, om ni inte har skrivit något på papper då. Så att det är viktigt, väldigt viktigt. Ja. Det är today's lesson. Men ja, nu... och det är väl inga jätteförebilder där. Nej. Men nu har vi ändå kört på i lite över en timme. Vi har haft lite problem med grannar som borrar och sådär, men förhoppningsvis låter det här bra. Men tack så jättemycket för att ni har lyssnat på den här podden. Kom ihåg att följa om ni lyssnar på Spotify. Kom ihåg att likea och subscriba om ni lyssnar på och tittar på YouTube. Så syns vi i nästa veckas avsnitt. Yes, ha det så bra. Ha det bra nu. Hej.